publik, det är så ljuvligt fantastiskt att se er här i vår gamla teatersalon. Arvoisa yleisö, on aivan mahtavaa nähdä teidät täällä meidän vanhassa teatterisalonissa. Men idag har vi öppnat. Ja ei ole teatteria ilman yleisöä. Sen takia haluamme toivottaa teidät tervetulleita niin sanotuin yleisöaplodein. Bästa publik, mitt namn är Joakim Tillin och jag är teaterchef och också skådespelare i föreställningen. Jag är tillsammans med mina kollegor Riku Eklund, Sanna Nedergård, Anna Hultin, Cecilia Paolo och Asko Sarko. Det är en mycket stor kväll för oss ikväll och teatern har varit stängd i olika repriser. Den här senaste nedstängningen har pågått exakt i 2 månader och idag öppnar vi upp för er, bästa publik. Välkommen!